Jag ska visa hur man söker, reserverar och lånar om i Bruksskolans bibliotekskatalog. Det fungerar på samma sätt i Vikenskolans och Kullagymnasiets bibliotekskataloger. Jag har läst en bok som heter Rum 213 som jag gillar. Jag kommer tyvärr inte ihåg vad författaren heter, men jag söker då på titeln Rum 213. Här kan jag se att författaren heter Ingelin Angerborn. Jag klickar på författarens namn. Och här har jag då fått upp en träfflista på alla de böcker av Ingelin Angerborn som finns på Bruksskolan. På den här sidan så visas de första 10 träffarna av 19 stycken. Så det finns alltså en sida till med träffar. För att få de nyaste böckerna högst upp så klickar jag på år. Och här kan jag nu se att Ingelin Angerborn 2013, i år alltså, har kommit ut med en bok som heter Tredje tecknet. För att se om boken finns inne eller om den är utlånad och vilken hylla den finns på så klickar jag på exemplarinfo. Här kan jag läsa om boken och också se ett YouTube-klipp med Ingelin Angerborn. Boken finns på hylla HCG. Det är alltså böcker som ska passa barn i 9-12 års åldern. Och den är utlånad till den 9 juli. Då vill jag reservera den boken så att jag kan låna den så snabbt som möjligt. Jag klickar på knappen reservera. Och här uppe fyller jag i min 4-siffriga PIN-kod. Om du inte har någon så kan du be om en på biblioteket. Och här under så skriver jag in antingen mitt lånekortsnummer eller mitt personnummer. Och så klickar jag på OK. Och för att göra själva reservationen så klickar jag på OK igen. Här kan jag se nu att jag står på kö på boken Tredje tecknet av Ingelin Angerborn. Och att jag ska hämta den på Bruksskolan. Här uppe ser jag de böckerna som jag har lånat och vilket återlämningsdatum de har. Pensionat Vidarblicks gåta ska alltså återlämnas den 13 juni 2013. Nu ska jag se om jag kan förlänga lånet på den boken. Jag klickar i låna om och klickar på låna om markerade. Och här klickar jag OK. Det gick bra att låna om boken. Nytt återlämningsdatum är den 1 juli 2013. När jag är färdig så loggar jag ut.